Mer frågor? Ja, absolut. Ja. Hej Christer, välkommen till Vallarna, det är kul att ha dig här. Tack så mycket. Hur kändes repetitionen? Det är väldigt kul att vara här i denna vackra park och vackra stad Falkenberg återse. För jag har varit här många gånger förut och nu får jag se dig i grönskan här. Verkligen vad vackert det är. Repetitionerna har gått bra. Orkestern har skött sig utmärkt. Okej. Så att det var så skönt att komma. Det var bara att åka. Så ska det vara. Det kändes väldigt bra. Det gjorde det. Då ser vi fram emot kvällen. Det är bara några timmar kvar tills du står på scen. Och då kommer det vara en 2,5-3 tusen människor. Åh, vad härligt. Ja, det kommer vara härligt. Ja, det ska bli. Och ingen regn heller. Nej, det tror jag inte. Nej. Tack så bra, Christer. Tack så bra. Tack själv.